Ja, nej, men tjena, tjena, Emil här och är tillbaka på YouTube igen med en helt ny liten Minecraft Emil på Remsigt avsnitt. Och idag kör vi lite med Jocke, så hej Jocke! Och ja, då är vi helt enkelt tillbaka. Och idag kör vi ännu lite ett Remsigt avsnitt och med oss har vi Jocke, hej Jocke! Hej! Och ja, idag tänkte jag att vi ska jobba på Branch Mining. Det var ett tag sedan. Vad var det så lätt? Var det spindel? Bara spindel här inne. Men som ni ser så har jag inte mitt faithful texture pack. Så det kanske många av några av er tycker är lite sad. Men jag tänkte prova att köra utan. För jag har inget emot det. Alltså vad det låter den där spindeln. Vi går och lägger oss. För jag har faktiskt inget emot eller vanliga. Jag tycker det är ganska nice. Förutom att om man inte är van med det vanliga så är faithful ser lite konstigt ut. Men idag ska vi som sagt gå till Branch Mining, så vi börjar dra oss dit, ja. Okej, där är en zombie villager och en wish. Faktiskt har jag det här grymma svärdet nu. Nej, vänta, döda inte, döda inte. Oh my god. Vi springer. Där har jag. Okej. Nej, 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 nej. Kom in i mitt hus. I don't want to die, I don't want to die. Oh, jag tror inte det här. Ta min arm och mycket damage på det här. Scheisse. Jag står vid min farm. 30 sekunder. Är det ett skämt? Min damage fuckar upp på det här, eller hur? Okej, jag borde inte ta mig mat nu. Det är 20 sekunder kvar. Oh my god. Åh, ja. What? Nej, jag ramlar. Haha. Ja, men vi ska helt enkelt. Nej, det var någon. Det var typ en zombie som slog ner mig. Ja. Men. Vad var det så lätt? Det sprängdes. Hörde inte du det? Hörde inte du? Oh, ja, what the fuck? Eller jag tror inte jag har ljud. Okej, det var här nere, eller? Jag vet inte. Okej, mystisk sprängning kommer du att se. Men vi ska helt enkelt jobba på Branch Mining med ett tag sen. Och det har hänt lite grejer där. Då. Men ja, vi ska helt enkelt dra iväg dit för, ja. Det kommer bli nice. Och som du ser så skaffar mig ett jäkligt bra svärd. Det är eldkraft och skärpa 2. Och hela grejen alltså. Hey, du vet att vi byggde jord här med kisterna. Det blev såna jord som finns i träsk. Jag vet, det är jag som har gjort det. Jaha, för den. Vänta. Alltså jag är fortfarande sugen. Alltså om ni hörde det där. Vad var det som sprängdes? Ja, I don't know. Det var lite konstigt. Alltså kolla, som ni ser så har jag typ någon sån här reload sak under mitt crosshair. Jag vet inte vad det är. Och jäklar, jag måste äta. Uff, vad hungrig min gubbe blev. Men ja, här har vi gamla branchen. Gamla branch mining. Kan vi inte få ner här? Okej. Okay. Där råkar jag hugga 44. Jag gjorde det i mitt förra avsnitt. Kolla inte du på mina videos, okej. Fy på dig. Men ja, där är då min pickaxe som jag tycker den är ganska. Jag tycker den är fin faktiskt. Jag tror jag ska sänka. Och jäklar, det kommer in vänta, där. Vänta, vad var min pickaxe? Den är oförstörbar. Jag tror jag sänker ljudet, eller vi drar ner det till 7 då. Det kanske blir bättre. Annars låter det så mycket när jag hugger. Nu är det bättre. Ja, men ni får gärna kommentera om ni vill att jag ska köra med detta texture packet. Eller inte. Och som du ser här så är det asmycket hål och saker. Nu råkar ni här, för nu ser det grottor och skit. Så det är här vi ska mina ut här helt enkelt. Så ja, det kan ta ett tag. Men jag tänker att vi ska köra en liten snabbspoler in och nu men jag vill bara hugger. Vi kommer kanske inte komma så långt. Men jag tänkte vi ska snabbspola helt enkelt. För här, jag vet att inte så många gillar när jag bara sitter och håller på med Branch Mining. Och sådär. Så japp, snabbspolning on nu.
ja, de är helt enkelt tillbaka. Så, och jäklar, det är fortfarande massa hål här. Det är jobbigt, men vi kommer en liten bit. Jag huggde klart andra lagret. Och sen har jag börjat hugga lite här. Men min pick börjar bli ganska trött nu. Så, alltså, jag tycker det är väldigt jobbigt att röra sig i de här områdena i natt. För det finns så sjukt mycket mobs runt omkring här. Så, nu kanske jag tycker jag är tråkig med en... Jag timesetter. Vänta, vad händer där? Boom. Ja, nu. Jag vet inte, det var någon bugg typ. Eller ska jag fel? Jag kommer inte ihåg. Men vi ska helt enkelt dra iväg till mobfarmen. Och sen hade jag tänkt att vi skulle göra lite andra saker. För vi som förresten brushminer. Men vi har jobbat ganska mycket på... oj, brushminer. Jag menar Super Ultra Mega Farmen. För jag har nästan klar med den. Men ja. Så jag tänker så här. Jag vet inte hur länge jag har haft YouTube. Det kanske är mer än ett halvår. Men när jag har haft ett halvår. Jag kommer visa då vad jag har gjort. Liksom hur långt. Okej, just det, Branch Mine är sönder. Eller mobfarmen, ja. Jag vet inte vad som hänt med den. Det var nog konstigt. Det buggar och så sprängdes den. Det gjorde att det kan egentligen inte sprängas. Men den buggade lite. Är det en creeper här? Dödar den då? Jag är fett. Nej, jo, i Branch Mine kan jag döda den. Men du, du kan väl döda creepers överallt? Det är bara döda den. Nej, jag är ändå på döda creepers. Creepers är jag fett rädd för. Oj, oj, oj. Ja. Men vi ska iväg och kolla där. Jag fixade faktiskt coola. Jag lovade att jag skulle göra det, men jag hade ingenting att göra. Och jag hade spelat in min video för den dagen. Så jag tänkte så här, vad ska jag göra? Jag fixar branchminen. Eller vad mer, jag menar Ultra Mega Farmen. För det kommer bara bli jobbigt att kolla på, tror jag faktiskt. Och bara sitta och kolla på när jag fixar det. Men där uppe ser vi den har blivit så sjukt stor. Jag är inte riktigt... Eller blev jag klar? Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag blev klar. Har jag glas kvar? Jag tror faktiskt jag blev klar med min farm. Vad var det? Här har det någonting sprängs. Hallå? Va? Det sprängs ju överallt. Ja, nej, men det var bara... Nej. Powder. Det är konstigt. Kanske det är bara jag som är knäpp som inte vet vad det är. Kommer från liksom... Men ändå, här har vi den. Almost färdig. Jag kommer ha glastak jag bestämt mig nu för. För jag tyckte det var snyggare än att ha något lite sånt här konstigt sak. Som alla, som man alltid har. Jag vill ha något speciellt, inte så här basic. Så jag körde bara ett rakt glastak. Det blir ändå snyggt att kunna kolla upp. För kolla, där kommer jag då sätta. För det tycker jag är så nice. Men, och det här har jag en sån här grind för att kostnaden ska kunna komma in. Jag vet inte, de kan det ändå. Ja, det var bara för att vara helt säker just nu. Men som ni ser, så här kommer jag ha det. Jag vet inte om ni kanske tycker det är snyggt. Och det där var lite sekt. Vad hände där egentligen? Det känns som det hänt någonting. Eller? Är det bara jag? Jag vet inte, det känns bara konstigt när jag skulle placea block. What the peep, mate. Ja. Men, ja, jag vet inte. Jag tycker det här blir fint faktiskt. Och jag sätter så mycket fel med blocken. Jag sätter blocken så himla fel. Hej Emil, vart är du? Jag är vid min Super Ultra Mega Farm. Nej, jag tycker faktiskt det här. Jag tycker det här var snyggt. Så vi får, oj, nu går runden här. Vi får faktiskt hugga bort där. För det blir bara fult att vi har sådär. Jag tror även inte att kossorna kan ramla ner. Ni kan gärna kommentera. Hej Ivia. Har du glas? Jag har glas. Ingenting på mig. Men jag tror jag har hemma i typ min träkojsa. Skulle du vara så snäll så du skulle kunna hämta lite glas till mig? Eller till oss så vi kan bygga klart det här taket? Nej, jag har inte mycket sådär glas. Jag har jättelite. Det var inte jag särskilt. Vänta, jag kan kolla. Jag tror inte jag har något glas. Jag tror att vi får leta lite glas. Ja, eller så tar jag bara lite sand och spilt. Ja, det är därför jag måste leta lite glas. Men jag vet inte om det var länge sedan Jakob var inne. Jag kan gå iväg och kolla. För jag köpte från hans farm förut, eller hans butik förut. Men sen vet jag faktiskt inte vad han har gjort. Om det kommer något mer eller inte. Men vi drar helt enkelt iväg, för jag... Jag är faktiskt ganska beroende av sand just nu. I och med att... Ja, det är faktiskt... Vi måste hitta sjöar. Eller då? Vi kan först gå och kolla. Om det finns någonting här, nej.
Jag har väldigt mycket iron, 30 iron där. Och just det, jag glömde visa er en sak. Här har vi då... Här ska helt enkelt Michael köpa en ny plott. Ja, det var Michael. Han ska helt enkelt köpa en plott där. Han har blivit aktiv på servern. Var bara 78 plott. Ingen får vara här där. 30 iron. Den kommer kosta 30 iron. Då kommer jag typ ha 60 iron. Nästan i stack iron. Är det här? Här nere då. Jag signat lite där så ingen kan komma dit. Han håller på att spara till det nu. Jag vet inte. Samma dag jag spelar in där när den kommer upp. Jag tror han ska köpa den plotten då och börja bygga. Eller vara. Man får väl ändå vara här men alltså inte bygga där. Nej men man får ingen får vara liksom. Man får inte bygga eller vara där. Man ska säga. Man får inte vara där helt enkelt. Här ska vi kolla i mitt hus. Ska vi se. Jag har ingen glas där. Jag får lägga in det här glaset där. Fan, jag är missnöjd att vi måste iväg och leta sand, för det är riktigt tråkigt och det finns inte så mycket. De här sjöarna vill jag verkligen inte hugga. Men Jocke, du kan väl gå iväg och kolla om du har glas, jag kollar i Jakobs shop. Har med Myron, jag har med 9. Just det, men jag har lite rabatt på den där shoppen för jag hjälpte till. Så jag tror jag får det för 9. Det är bara en iron. Och Jakob, om du kollar på den här videon, då vet du, det är helt okej för dig. Så ni behöver inte säga att, nej, han har inget. Ni behöver inte säga att jag är dum. För han hade ändå inget och jag får lite rabatt för jag hjälpte honom med den här plotten. Han fick den gratis av mig. Så jag tror det skulle vara ganska ok. Jag tror jag ska gräva ut sandbotten här borta. Utanför det ser ändå bara ganska konstigt ut. Det gör inget och vi hugger bort lite. Tror jag i alla fall. Nej. Ja, vi går bort här så gör det. Man kan ju gå in där borta. Jag tror vi drar oss iväg dit. Ingen kan ju tycka det där. Ingen kan ju blära på det där tror jag faktiskt. Jag vill bara säga tack så mycket för min senaste video. Den har varit uppe i 2 dagar. Den hade redan 52 visningar. Och jag har min kanal på andra skärmen och när jag spelar in typ. Så jag kan se lite stats och sådär. Varför lämnade du? Nej, det kom. Jag bara åkte ut. Ja, du kommer säkert in. Men ja, jag har egentligen fått 6. Jag har redan fått 6 likes på den. Och 2 dislikes. Det kanske, jag vet nog vad folk dislikar. Det kan vara att de är arga och de bara vill sjunka på mig. Men jag tror det är för att jag smurfar men jag har så låg rank. Men ja, jag vet inte varför man blir arg på det. Så det tycker jag är lite konstigt faktiskt. Ja, det är typ onödigt. Ja, det är faktiskt ganska onödigt att man hetsar upp sig över en sån sak som de gör. Men ja, det får väl stå för dem. Ska inte jag lägga mig. Det är lite tråkigt bara. Att folk ska hålla på, liksom bryr om sig själva, låt mig göra min grej. Men det finns alltid sådana personer. Jag vet att de flesta som kollar på min video är för de tycker min kanal är bra och de är riktigt schyssta fans liksom. Som jag vet, väldigt många som skriver att jag är bra och jag är bäst. Jag vill bara säga, extremt tack för att du kollar på mina videos. Ni gör verkligen mina dagar. Och liksom, det är det här jag vill syssla med när jag blir äldre. Det är liksom, YouTube. YouTube, Twitch, jag liksom, ja. Det är det roligaste som finns tycker jag. Så, ja. Men jag tycker det är riktigt nice att även jag är så här ung att jag har så mycket viewers liksom. Både när jag går live på Twitch och ja. Men om ni vill gå in och follow på min Twitch så finns det, jag kommer stå på skärmen nu. Och det finns även i beskrivningen. Om ni skulle vara intresserade av det. Av det. Jag är nästan 2 stackar nu sand alltså. Det går bra, det var bra sandställe vi hittade alltså. Det var det. Okej. Jag tror vi gör så här alltså. Kommer det in bra? Jag tror vi gör så här. Timesetter och togglar. Jäklar, nu vad gör jag? Seriöst. Googlar. Okej, det var nästan 2 stackar. Så det, jag nöjer mig nog med det. Boom. Boom, boom, boom. Och jag vill bara... Eller vad ska jag säga? Jag glömde bort. Lol. Men där borta ska vi nog. Men jag vill bara säga, om ni tycker om att jag spelar Rem City som jag vet att ni gör. Men ännu en gång, glöm inte gärna att vinna fet jäkla... Tumme upp, som jag alltid säger. Men jag har inte glömt igen, för jag tumme upp skulle kunna ha 5 likes så jag blir asglad. Liksom, jag tycker det är asnice. Och en grej som jag uppmärkte idag. Så jag ska gå på competitive på Nya Nuke.
Jag har inte varit så aktiv och kollat hur många likes alla mina videos har fått. Men det är alltså 18 likes. Jag har fått 18 likes på den videon. Det är lite coolt. Du kan ha sett det. Så det är på Cisco Competitive Nya Nuke. Jag tror det är tvåan. Oh my god, 18 likes. Men det är riktigt nice. Jag vill bara säga tack så tusan. För min kompis bara, är vaken, det var video, det tror jag inte på. Så bara gick in och kolla. Oh my god. Liksom, vilken support. Ja, det är helt sjukt. Tack så mycket. Det är väldigt mycket, jag tackar så mycket om allting som händer. Men jag är bara så sjukt glad. Så ta åt er det. Ni är awesome där ute, ni är riktigt nice. Boom. Tar vi en sak där. Liksom boom. Boom. Jag önskar det där räcker. Men det var ju faktiskt 18 kol här. Vi splitar dem. Boom. Okej, nu tror jag det kommer bli bra. Men ja, det tror jag faktiskt. Jag tror det kommer bli bra. Men jag vet inte om det är någonting vi ska göra. Men jag kan gå iväg och kolla. Jag tror jag ska breeda mina kossor lite mera. I och med att de är så små. De vet typ inga kossor där faktiskt. Och det känns lite sad. Men när jag väl är klart med hela, jag pratar lite konstigt nu. Men jag är väl klar med hela farmen, då kommer jag börja liksom utnyttja den. Just nu utnyttjar den inte alls, helt ärligt. Lite dolt av mig, men ja, jag var inte, jag utnyttjar den inte just nu. Jag hugger lite vete. Det där får väl vara bra. Och jag sätter lite sid där. Men jag, alltså det är så smart. Man är verkligen, man tjänar på att hålla på och breeda och, eller vad heter det, och hålla på så här. Det är riktigt nice. Så, ja. Boom, boom. Hittat vet jag inte riktigt nu hur länge jag har spelat in. Och så vänta, vi ska kolla här då. Om det kommer, de kan komma ner för stegen. Yay, de kan inte komma ner. Eller har jag fel? I don't know. Tänk att du kan komma ner bara att de inte gjorde den här gången. Så fast skulle det vara lite sad. Okej, nu måste jag mata mina grisar här. De gillar mat. Okej, sådär. Där ligger den. Nu har vi en stack och 20. Det är bra. Shit, vad de nuffar. De gillar att nuffa de där grisarna. Det kan ner på de nuffigaste snubbarna hela världen, alltså. Snubbarna och tjejerna då. Laddade den här. Ja, nu tror jag har... Oh my god. Tur att jag hade en sån här sak. Sån här hov med mig. Annars skulle det vara jobbigt. Boom. Okej, nu är jag klar. Hallå mina små grisar. Hur mår ni idag? Gratis mat. Giveaway. Giveaway. Oj, oj, oj. Det här gillar de, det kan ni ge er på. Shit. Alltså jag står och kör den här parkouren som vi har byggt. Okej, det är inte många kvar nu. Jag har inte matat alla grisar. De här borta verkar inte vara intresserade. Varför får jag ändå ganska mycket XP på det här alltså? Oh, ja, nu räcker det mina vänner. Nej. Hej då. Men oh, jag vet inte riktigt hur länge vi har spelat in nu. Ett tag i alla fall. Jag tror jag brukar alltid, om någon anledning råkar hålla det till 20 minuter. I alla fall jag alltid säger att jag inte har en aning om hur långt det blir. Så blir det av någon anledning alltid 20 minuter. Precis som jag vill ha också. Det är min magkänsla. Jag vet inte, min magkänsla, den gyllene magkänslan. Alltså kolla, det är 1, 2, 3, 4 våningar, vänta, 1, 2, 4. Det ser gigantiskt ut, det är riktigt coolt alltså. Kolla hur många grisar vi har fått nu. Små grisar. Jag kommer verkligen sitta och breeda den här efter lite off camera och verkligen få upp där till massa kossor. Skulle vara coolt faktiskt, se hur stort det kunde bli här. Men nu har de väldigt mycket solljus här. Jag hoppas de blir glada. Kan kolla upp. Kolla på den fina dagen. Jag hoppade, men den typ
Ja. Jag kunde inte hoppa. Konstigt. Ja, vad gör jag? Okej, då slår på glas. Jag måste iväg och hämta. Men igen. Samma sak. Okej, ta det lugnt nu. Ta det lugnt nu. Alltså. Jag tar det. Boom. Nej, åh bra. Uff. Det där var... Det var nära. Det var nära att han åkte ut där. Men jag vet inte. Nu kommer vi nog... Om inte vi har ganska mycket kvar nu. Jag vill verkligen bli klar med det här avsnittet. Men det känns som att vi bara går runt. Vi gör inget särskilt. Men det gör vi en vilja att vi ska göra. Så det är lite klurigt alltså. Vi har inte särskilt mycket klar. Men ja, okej. Okay. Vi kommer helt enkelt fixa lite mer nu off camera. Så vi kommer helt enkelt tillbaka när vi har beklart huset. Så ja, BRB. Och ja, då är vi helt enkelt tillbaka. Och just nu sitter jag i en båt här. Då undrar ni, vad gör du Emil? Varför är du inte uppe och bygger? Jo, men det är så att jag har varit iväg och fixat en massa glas. Det håller på att smälta nu. Och jag tänkte så här att det var fint att avsluta episoden. Det kommer bara vara lite kvar att bygga. Och den här episoden kommer ändå vara lång. Tror jag i alla fall. Jag vet inte riktigt, Emil, jag har inte klocka. Och min magkänsla kanske inte stämmer helt så. Ja, men jag vill bara säga... tack så sjukt mycket för alla ni som har kollat på den här videon. Vänta, vad var det jag skulle säga nu igen? Det var någonting jag skulle säga typ. Och just det. Jag har haft extrema rycklag. Jag vet inte vad det är. Så det har aldrig varit förut. Det är typ någonting med internet. Jag vet inte. Det börjar rycka och hålla på. Och nu börjar det regna och det blir mörkt. Så det kommer... Ja. Det här, jag tror det här får vara slutet på den här episoden. Så jag ska helt enkelt säga till oss då. Så jag tänker ni får en sjukt jäkla bra... så skulle helt enkelt, om ni hittar videon, glömt igen en fet tumme upp, skulle visa sakerna om 5 likes, skulle bli sjukt jäkla bra. Så helt enkelt ses vi i nästa video. Hej då, Jocke. Hej då. Hej då.